Tjena Skogsforum. Det var Fredrik här. Nu är jag på väg och ska få mig en liten genomgång av Hiabs nya High Vision VR-glasögon som man kan sitta i lastbilshytten och lasta virke. Så det här ska bli riktigt spännande. Så häng med nu, för nu kör vi. Ja, då ska vi se. Då har vi hamnat i hytten här. I lastbilen som har High Vision. En av totalt tre. Ja, för det kommer att bli fyra nu då. Som vi använder. Vi har en i Danmark. Sen så har vi ju en på, i Finland som körs av kund på Fältbom. Och sen så har vi den här som är, också går på roadshow i Sverige. Ja. Och de här bilarna visar vi ju upp och låter kunder prova och lasta. Och själv erfara hur det är att köra till mekan med High Vision system. Ja. Och vad tycker du, Kristin, om gensvaret hittills? Från era roadtrippar som ni har gjort? Gensvaret har ju varit fantastiskt. Överväldigande. Mångt och mycket. Vi har ju upplevt att kunder har kommit och varit väldigt misstänksamma och fundersamma kring systemet. Men där de kliver in och provar och blir väldigt övertygade om att det här är framtiden. Det är den vägen vi ska gå, helt enkelt. Ja. Och mycket det beror ju på det som kunde själv uppskatta mycket, det är ju att det är en ökad säkerhet med systemet. Man sitter och jobbar inifrån hytten. Man behöver inte kliva upp på en arbetsplats som sitter högt. Och vinterstid kan det vara halt. Det är långt att detta ner. Ja. Det är också en mycket mer ergonomisk arbetsplats. Du sitter väldigt bekvämt. Mm. Och det räcker inte så mycket i kroppen och så vidare. Nej. Utöver det så är det ju klara driftsfördelar. Genom att du spar vikt. Du behöver inte köra runt på din hytt. Du har... Om man har en kranlösning där man har en ram så att man kan ställa av kranen, den behöver man ju heller inte. Nej. Vilket betyder att nyttovikten ökar också. Ja. Ja visst. Jag vet inte, skulle du vilja dra kort hur systemet, High Vision-systemet ser ut här inne i hytten på en Scania? Mm. Nu sitter ju jag på passagerarsidan. Och som ni ser så finns det armstöd som har hållare för joysticksen. Det är elektriska joysticks och det är de man använder då för att köra kranen. I tillägg till det så har vi ju de här 3D-glasögonen som man tittar i när man kör kranen. Ja. Och joysticks och glasögonen är kopplat till en dator som finns här bakom mig. Och den datorn, den processerar bildinformationen från High Vision-systemet då. Som sitter på stommen och övervakar arbetsområdet. Yeah. Så
har man i tillägg till det också en liten device här framme och den håller koll på vart jag riktar min blick. Så att jag alltid, och sen när jag riktar min blick framåt så är det den framåtseende vyn jag ser ifrån kamerorna. Ja. Så man sätter på sig glasögonen på det här viset och tar tag i spakarna och så kör man. Ja. Och sen oavsett om du skulle hålla huvudet still så berättar du även förut att du har en väldigt bra vinkel på kameran ändå, va? Mm. Alltså, kameran som är där bak täcker 270 grader. Det vill säga de man har en större vinkel, synvinkel på kameran än vad jag själv kan uppnå genom att vrida på huvudet. Vilket betyder att man har alltid full översikt på arbetsområdet. Det finns inga döda vinklar. Nej. Och det är också så att vi har kameror som är riktade mot stödbenen. Vilket betyder att om jag behöver kolla så att mina stödben står tryggt och säkert och att inte någonting glider eller rör på sig, så har jag också det i synfältet inuti kamerorna. Ja. Så funkar det. Ja, spännande. Jag känner ju även svajet här inne ju. Ja. Det du ser här uppe som är svart nu, det är ju själva kameralocket. Om du tittar på hur det ser ut där ute sen så... Ja, just det. Du behöver inte högre än det ändå, väl? Nej. Lite annorlunda var det, ja, det är men häftigt. Ja.